Ja, hej mina vänner. Nu är vi i Falun på Lugnet. Lugnet är en skidanläggning för ni som inte känner till det, som är av världsklass. Jag är själv här uppe i egenskap av pappa till Ville, som är på ett utvecklingsläger med Fredrik Eriksson. Och då har jag tagit tillfället i akt att prova banorna här. Och jag får säga det att detta är nummer ett av allt jag har provat. Här finns allt. Här finns straffande uppförbackar, grusvägar på platten, det är straffande uppförbackar, det är härliga nerfarter som en riktig belöningsklapp på axeln. Ja, det är bara så bra. Så jag hoppas verkligen på att vi ska i framtiden kunna komma upp här mer och träna, speciellt sommaren. Jag var i somras under Svekup mountainbike och vi var där också på cykelkrossen. Och det bara är så toppen. Men då har jag varit i egenskap av depåman. Så att nu är det min chans att träna och jag kommer att åka upp här fler gånger. Det är också min förhoppning att det blir mer internationella tävlingar här. För här kan man verkligen placera Sverige på världskartan. Falun kommun har gjort ett enormt jobb här. Plus alla de som har hjälpt till. Det är så perfekta banor. De är 10, man säger topp 10. Ja, de är topp 10 gånger 2. Det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Och sen allt runt omkring, camping, hotell, allt fungerar och allting ligger in till hela anläggningen. Det kan inte vara bättre. Det är summan bo i Skåne ibland. Själv är jag ordförande i Åstorp cykelklubb och även medlem i Roslins cykelklubb där Ville kör för. Så att man är ju här lite och representerar två klubbar. Och jag kommer göra vad jag kan i min makt för att få fler upp här som en semester helt enkelt. Ja, det är bara toppen. Nu ska jag ut på min fjärde runda. Så att hoppas ni kommer upp här och kommer njuta av denna enorma anläggning. Men nu kommer ju snön så att nu får vi slåss med skidåkarna. Men det kommer en vår också. Nu står jag vid Lugnet i Falun och alla banor här är helt fantastiska. Jag är väldigt glad för Skåne, jag har hittat detta stället och att de gör tävlingar här så man får uppleva mer om detta stället. Det är superbra och jag hoppas de gör världscup här och inte i Jönköping för de har redan haft EM där. Så det här tycker jag är det perfekta stället. Nu har jag kört med några kompisar från Falun och de har visat runt mig och det är de bästa stigarna finns här som jag kör på i alla fall. I alla fall de bästa hoppen. Allting är prima. Jättebra.